Så, en av de utgångspunkterna som man kan säga är där som mycket av humanioran står idag, kan man förstå. Dess vetenskapsteoretiska position kan vi förstå genom Gadamers numera berömda och kanoniserade text om förståelsens cirkel. Varför är den här texten så central för humanioras vetenskapsteori? Jo, på flera sätt så kan man säga då att när vi tolkar texter, situationer, händelser, våra vardagliga styr och så ställs ju i princip all humaniora och humanvetenskaplig forskning inför hur ska man då göra så att vi kommer bortom problemet med att nej men jag tolkade så här och jag tolkade så här. Min tolkning är detta. Och sen så då om man till exempel tittar på tv och så lyssnar man på vad en kommunikatör har skrivit i ett pressmeddelande, så står det att en politiker säger jag delar inte din bild och så vidare. Det här är grundläggande problem som humanvetenskaperna ställs inför. Så när humanvetenskaperna tittar på historiskt material eller tittar på samtida material eller försöker förstå så att säga människan i världen, människan i samhället, människan i kulturen och så vidare, så måste humanvetenskaperna, de tvingas till att tolka på något sätt. Och tolkningen då, det som humanvetenskaperna gör anspråk på, är ju att göra en tolkning som skiljer sig från den där tolkningen som alla människor gör hela tiden. Det vill säga den allmänna, eller det här låter ju liksom lite odaterat då, men liksom den folkliga tolkningen utav någonting. Vi tittar på Melodifestivalen och så tolkar alla människor olika. Vissa tyckte att vissa låtar var bra, andra tyckte att de var dåliga. Vissa påminner om sin barndom, andra påminner om sin semester eller någonting. Alla dessa associationer som sker, det vill säga när vanliga människor tolkar. Och det här vanliga människor, det låter ju så här liksom lite elitistiskt, men det är också lite för att humanvetenskaperna har ju då i sina kunskapsanspråk, så menar de att det finns någonting som gör den vetenskapliga, humanvetenskapliga tolkningen bättre, mer exakt, mer vetenskaplig, mer systematisk eller mera grundad och i eftertanke, i erfarenhet, i bildning och så vidare. Och då så ställer man sig frågan då, okej, det kan man ju tycka, och man kan ju liksom göra så, och så kan man bara lita på att det är så. Att det som görs inom ramen för humanvetenskaperna i någon mening överstiger eller förhöjer den tolkning som vi gör utifrån inga specifika förkunskaper. Men samtidigt då, så det här håller ju inte riktigt, den typen av argumentation, utan eftersom humanvetenskaperna är och gör anspråk på att vara vetenskaper, så måste man ju säga vad man menar då och förklara hur den här tolkningen gick till. Och det gör Gadamer i den här texten på ett ovanligt tydligt sätt. Så. Och Gadamer i sin tur grundar sin utgångspunkt i Heideggers hermeneutik, som blir oundviklig att tala om här om vi ska tala om Gadamer. Och jag har gjort lite efterforskningar för att när jag förberedde det här. Så den texten som ni har, den här svenska översättningen om förståelsens cirkel, saknar tyvärr notapparat.
Jag vet inte om det beror på att jag har inte liksom sett den här i tryck. Den ska finnas i, utan bara den här pdf-en som finns på internet. Den pdf-en på internet saknar i alla fall notapparat. Så att jag lyckades hitta originalet som den här texten publicerades ursprungligen i vänbok till Martin Heidegger på hans 70-årsdag. Så att det är, ni vet, humanvetenskaperna gör ju såna här vänböcker där man skriver snällt om varandra när de folk fyller år och såna grejer. Speciellt i Tyskland så är det här en stark tradition. Nej, jag hittade den. I original i alla fall. På internets mörkaste platser. Så såg jag att det fanns en notapparat i den tyska originaltexten. Så jag skickade ut den här också till er på Canvas. Och det underlättar lite. För att jag hade tolkat den här texten fel första gången. Som jag gjorde ett försök att koppla ihop de här texterna. Och det underlättar ju om man har fotnoter. Fotnot till er när ni skriver uppsats. En notapparat som är exakt och säger precis på vilken sida som ni har hämtat saker och refererar till. Mycket uppskattad. Så formalia kan ju tyckas vara tråkigt och mekaniskt och någonting som pressar någonting in i en form. Men formalia kan också vara nyckeln till förståelse. Och det är det jag vill säga med den här lilla anekdoten. Anekdoter. Så i den här texten så kan man säga då att det som har hänt med hermeneutiken sen Diltay och Schleiermacher, som vi var inne på tidigare när vi gick inom det grundläggande, är att vi får en ny form av hermeneutik med Heidegger och vidare genom Gadamer, eller framförallt då spridd och populariserad av Gadamer som en av Heideggers lärjungar. Och då listar, alltså, Gadamer går in och listar två centrala problem som vi hittar i den klassiska hermeneutiken hos Schleiermacher. Så Schleiermacher, så har vi då problemet om att Schleiermacher tänkte sig att textnivån när vi tolkar då framförallt historiskt material, och Schleiermacher som ni kom ihåg sysselsatte sig mest med Nya testamentets texter och så vidare. Så Schleiermacher gjorde en uppdelning där han tänkte sig att textnivån måste ändå vara objektiv i någon mening. Det som står på pappret, det som står i dokumenten, så länge dokumenten är så att säga källkritiskt framtagna så vi vet att de kan dateras och är skrivna av rätt person och så vidare, så är textnivån objektiv. Medan då det som är det subjektiva och det som är tolkningens utmaning är att sätta sig in i författarens, i huvudsak författarens eller upphovspersonens så att säga själsliv. Och det är en subjektiv process när vi ska försöka närma oss. Vi ska förstå vad tänkte Shakespeare när han skrev Hamlet. Vem var ens Shakespeare? Kan man ju också ställa sig som en fråga då. Men, eller vad menade Jesus när han sa till folket vänd andra kinden till eller någonting sånt där då. Då finns det en objektiv textnivå, det som är skrivet i Nya testamentet, av en av lärjunglarna till Jesus. Den nivån är objektiv, medan själslivet, det vill säga den tankeprocess, den så att säga meningsinnebörd som Jesus försökte förmedla när han sa någonting, den är subjektiv och den ska vi närma oss, där ligger utmaningen. Det här tänker sig då Gadamer, är det verkligen så? Är textnivån i den meningen objektiv? Kan vi förhålla oss till den textuella nivån som om den är en uppsättning fakta? Vi håller den tanken i huvudet. Diltay då tänkte ju sig, gick ju ett steg längre och tänkte sig då att genom att förstå en författares eller en textupphovssituations historiska, sociala och historiska sammanhang, att förstå den helhet inom vilken en specifik text blev till, så kan vi förstå den här texten som en delmängd i en större helhet. Och denna förståelseprocessen, gör vi den tillräckligt noggrant så kan vi förstå texten bättre än författaren själv, eftersom vi har tillgång till det här så att säga historiska sammanhanget. Och det där är någonting som vi då kan göra delvis i retrospekt.
för vi befinner oss, har en viss typ av distans till liksom händelsernas hetta eller någonting när någon skrev någonting. Och vi kan då få en blick i sammanhanget. Vi kan ha också en massa tid på oss. Texten är fixerad. Som Dilta säger så är det bara texter som vi kan på ett genuint sätt tolka och omtolka eftersom texter är skrivna och inte förändrar sig. Medans det är svårt att rekonstruera en situation när jag går ner och köper en spårvagnsbiljett och tar en spårvagn från Korsvägen. Jag kan inte, det finns inget arkiv över den händelsen. Möjligtvis kan vi ju tänka oss nu att vi har en massa så här högteknologiska videokameror som står på stativ inköpta på, och tillverkade i Kina som kostar 39 kronor. Att vi kan spela in och gå tillbaka till en videoinspelning och så vidare. Och då, det kanske är Diltai, om det hade funnits videokameror på Diltais tid så kanske han hade gått med på att även videofilmer är någonting som vi kan tolka. Men då så tänker sig Gadamer här att ja, men är det verkligen så? Kan vi förstå författaren eller upphovssituationen, den hermeneutiska situationen, kan vi förstå den bättre än den där personen som skrev texten eller den där personen som genomförde handlingen? Bara genom att så att säga titta på en social och historisk kontext. För är den här historiska och sociala kontexten, i vilken mening kan den sägas vara objektiv då? Är det verkligen så? Så där har vi så här grundfrågorna och grundkritiken som Gadamer lägger fram på de två första sidorna i texten. Då så säger Gadamer: nej, vi måste gå tillbaka till hermeneutikens meningsbegrepp och hermeneutikens grundbegrepp och grundprocess för tolkning, det vill säga relationen mellan delen och helheten. Nu ska vi skriva på tavlan. Så jag tar tag i ett penndon och skriver del helhet. Och när vi försöker tolka med hjälp av att relatera delar till helheter, helheter till delar och så vidare. Det som så att säga hermeneutiken startar i. Så är frågan, vad är egentligen delen och vad är egentligen helheten? Och vad är det vi tar med oss in i den hermeneutiska cirkeln? Så det här handlar om förståelsens cirkel. Cirkelrörelsen är ju den här pendlingen mellan del och helhet. Att när vi läser en text så förstår vi texten. Den blir meningsfull i ljuset av en helhet. Och den här helheten kan vara på olika nivåer. Språket i sig är en slags helhet som föregår oss. Vi kan inte uttrycka oss utan ett språk och vi kan inte läsa Shakespeare utan att kunna engelska eller svenska, och den är ju översatt och så vidare. Men det finns en helhetsstruktur som föregår och som möjliggör att vi överhuvudtaget kan läsa och begripa någonting som står skrivet i en text. Och så det här ingår då i liksom, det är så som den första delen i helheten, språket, men även då vår kännedom om historia. Kan föreställa oss att på 1600-talet så såg London ut på ett visst sätt, eller Köpenhamn såg ut på ett visst sätt, och det så är det begripligt att man eldade med kol och ved istället för att man tryckte på ett element och så vidare. Vi har kännedom om historien. Vi förväntar oss liksom inte av det skulle vara förvånande för oss om det säger att kung Lear, är det Shakespeare va? Tryckte på sändknappen på sin e-post. Det skulle liksom så att säga, då skulle vi genast se att det här är ur led i historien och så vidare. Och andra helheter då, samhälleliga, kulturella helheter. Det här tänker vi oss, det här gör det då möjligt att skapa förståelse och mening kring ett verk. Men det som vi måste ta in i detta då,
är att vi har en förförståelse. Förståelse. Så vi kan någonting, vi har någonting inom oss i vårat tillgängligt för vårat medvetande och vårat oss som meningsskapande individer som föregår den specifika när den här processen sätter igång. Vi känner redan språket, vi har redan en bild av historien. Det behöver inte vara sanna eller falska här. Vi kan ju ha en vanföreställning om att det fanns e-post på 1600-talet. Den är fortfarande meningsskapande, men att den är falsk. Och vi har en kännedom om olika kulturella mönster. Och här finns det ju då liksom en massa tolkningslager som vi då kan lägga på ett verk av Shakespeare till exempel. Då liksom, ja, men psykologiskt hur och så vidare. Det där är en av liksom mekanismerna till att man sätter upp det där verket, de där verken, år efter år efter år efter år. Samma verk bara liksom återkommer på Stadsteatern och så vidare. För att vi hittar hela tiden nya lager och så vidare som vi kan tolka och vi kan göra en ny uppsättning där vi förskjuter saker och ting. Vi kan ju till och med tänka oss en version av Kung Lear som utspelar sig i samtiden. Vi liksom byter kontext på någonting och det kanske till och med går att göra så att Kung Lear mejlar fram och tillbaka. Vi kan tänka oss en sån lite mer experimentell, jag vet inte om det är experimentell, men en sån uppsättning. Ni vet att det är, går man på teatern så är det alltid nya liksom så här saker som gör det intressant då. Okej. Så vår förförståelse av så att säga vissa typer av helheter är det som gör att vi kan tolka ett verk eller en del på ett specifikt sätt. Och när vi tolkar så säger Gadamer, vi rör oss i koncentriska cirklar. Det vill säga, det viktiga här är att vi inte bara fastnar i, låt säga att vi liksom återvänder och återtolkar någonting. Men samma sak händer hela tiden. Utan det viktiga är att jag vet inte riktigt hur man ritar en koncentrisk cirkel, men det här, så här kanske vi kan rita eller någonting då. Att vi hela tiden utvidgar vår förståelse när vi återvänder. För när vi tar del av delen och läser någonting, vi tolkar någonting, ett konstverk eller en text eller någonting, då så förskjuts ju vår förförståelse. Så om jag läser en bok av Kafka så kommer jag att delvis kunna liksom säga, just det, så här kan man ju uttrycka sig, så här kan man ju skriva, så här kan man språkligt uttrycka någonting. Aha, det här säger någonting om Prags historia på, vad är det nu? Ja. Vad ska processen återspegla? Prag på 10-talet. Jag vet inte riktigt. Det är inte definierat några årtal i den boken, bara jag minns. Och vi kan också få mera förståelse av den kultur som beskrivs i den här boken. Så någon form av urban tjänstemannakultur på ett ditt försäkringsbolag jag jobbar på. Va? Jag minns inte riktigt. Josef K. Och vi kan få nya insikter här via ett verk. Och man säger ofta att en välskriven roman är någonting som så här, som speglade det samhället och så vidare. Vi kan lära oss någonting om den tiden, vi kan lära oss någonting om hur människor levde, hur människor tänkte och så vidare genom litteratur. Men även konst kan vi också då liksom... jag vet inte så mycket om konst, men konsten gör ofta anspråk på det att, liksom att genom att ta del av ett konstverk så berikas vår hela förståelse. Vi blir bildade om vi läser mycket och går på konst, eller hur? Det här är en process som de flesta skriver under på, speciellt kulturpolitiker och sånt som tycker det är viktigt med konst i samhället och så vidare. När vi gör detta så
okej, okay, här kan man stanna om man vill vara så här basic. Det här är humanvetenskapernas grundläggande vetenskapsteori. Man kan stanna här och så kan man vara ganska nöjd med detta. Man kommer väldigt långt med detta. Bara detta. Alltså bara tänka typ att ja, men tolkningar och omtolkningar, och det är viktigt att kontextualisera saker. Och så här har vi ringat in 80-90% av humanioras vetenskapsteori. Påstår jag här, så ni får ju i så fall citera mig om källor. Det finns andra som tycker annat då kanske. Men om man då, det uppstår något, ett litet problem här. Vad är det som den här förförståelsen egentligen är för någonting? Det vore ju enkelt om förförståelsen bara var så här en ordlista eller en encyklopedi eller någonting. Att vi kunde ta liksom, här är min förförståelse. Jag vet detta och detta och detta och detta. Så kan vi liksom så här göra en uttrycklig lista av vad min förförståelse är. Det är min lista. Och din och din och din förförståelse, ja, den har vissa likheter med min lista här. Så här, men den är lite annorlunda. Och så lägger vi dem bredvid varandra. Och då skulle man kunna göra på det här sättet. Så skulle man ju kunna säga så här att, okej, min tolkning av den här texten här, eller det här verket, eller det här konstverket, eller vad det kan vara. Den blir sån här för att jag har den här förförståelsen. Och din tolkning, jag pekar liksom på er alla, eran tolkning blir så ungefär samma fast ändå lite annorlunda för att ni har en annan lista. Ni har läst andra böcker, ni har sett andra filmer, ni har kan andra språk, ni har lärt er språket på andra sätt och så vidare. Läst andra kurser, haft andra olika erfarenheter än vad jag har haft. Så att vi kan så här. Och så kan vi jämföra detta. Och då skulle vi kunna komma till liksom någon rationell grund och säga här. Aha! Man kan tolka det här inom den här texten på lite olika sätt, men det finns också ändå någon slags gemensam grund mellan oss. Någon gemensam grund finns ju, vi talar ju samma språk och vi kan göra varandra förstådda och vi kan tycka att de här, vi kan tycka ungefär samma saker om de här rullande stolarna. De är lite fåniga fast ändå ganska roliga och så vidare. Vi har ungefär, fast någon av er kanske tycker att det här är liksom, jag mår dåligt av att titta på den här stolen för att den är liksom så hemskt konstruerad. Så att det kan ju finnas någon här som har en avvikande åsikt. Men givet att vi skulle kunna göra den här typen av listor så skulle vi ändå kunna samla in och göra något liksom så här. Ja, här tänker vi oss då att Diltar och Schleiermacher hoppades på detta ändå. Men, nu ska jag sudda. Problemet är att förförståelse, vad Heidegger gör, som Gadamer går vidare med, är att säga förförståelse fungerar inte på det sättet. Så här fungerar möjligtvis utsagor. Det som vi så att säga uttrycker med hjälp av språket, eller det som vi uttrycker diskursivt, för att vara lite mer samtida. Men det är inte tolkandets och hermeneutikens grund. Före det som vi uttrycker språkligen. Nu uttrycker jag någonting språkligen. Här finns en tavla, där finns en tv-skärm, här finns en stol och ett bord och så vidare. Jag omvandlar och utpekar och beskriver det här rummet med hjälp av språket. Men innan detta sker, kanske inte tidsmässigt, men som ett föregående, så sker det som Heidegger kallar för en utläggning. Som är existentialhermeneutisk. Medans en utsaga, när vi omvandlar någonting till språk, så är den apofantisk. Det vill säga språket gör någonting med verkligheten. Det behöver inte säga, vi kommer ihåg det. Vi säger bara att den är språklig. Vi behöver inte krångla till det mer än vad Heidegger redan har krånglat till det. Att här
så tar vi liksom hjälp av språket som struktur, språkets sätt att ordna verkligheten på. Men här har vi förlorat den primära relationen som vi har till världen. Och den primära relationen som Heidi kallar för utläggning, undrar om det här syns på kameran, det jag skriver. Den har då karaktären av vorhabe, vorgriff och vorsicht. Det vill säga förehav, föresikt och föregrepp. Allting som jag skriver på den här sidan av linjen är ännu inte besudlat och befläckat och förstört utav språket. Allting som jag skriver här är i någon mening förspråkligt. Här finns inga ord ännu. Vi kommer återkomma till vad orden är för någonting. Utan här, det här är vår primära relation till världen. Vi har då ett slags förehav, till exempel då, som har karaktären av så som. Jag försöker verkligen att hålla mig borta från Heidegger-begrepp här, men ibland lyckas man inte. Så, och det här är då en penna som jag håller i handen här. Det här kallar Heidegger för don. En penna har ett visst sätt att fungera så som någonting man skriver med. Så när jag tar en penna så före havet, och allting detta är grunden för förförståelse. Så har pennan i sig en beväntthet mot ett helhet, en helhetsrelation. Pennan, när jag så att säga bara tar den i handen, sätter den i min hand. Min hand gör så här med pennan, för att det är så man skriver med den. Den vet redan vad den ska göra med pennan. Min hand gör inte så med pennan, eller hur? Den här pennan hänger ihop med den här tavlan. Den här pennan hänger ihop med att, som den här pennan då som börjar ta slut här, hänger ihop med att det finns någonting i den som kan ta slut. Och den är, så att säga, den passar in bredvid den här tavlan. Den passar i min hand och så vidare. Det här är så att säga pennans förehav. Det här är någonting som den här relationen, den här erfarenheten, den här kroppsliga erfarenheten, behöver jag inte språket för att, så att säga, ha. Jag behöver inte den för att lägga ut vad pennan är för någonting. Det ingår i en förförståelse som är förspråklig eller icke-språklig att det är så här pennan ska, så att säga, vara i min hand. Det finns vad Heidegger kallar för en föresikt som gör att pennan, så att säga, är ett objekt bland alla andra objekt. När jag tar tag i pennan här så tar jag inte tag i tavlan och så vidare, utan jag kan kroppsligen, så att säga, betrakta detta som ett eget objekt. Det är inte ett objekt som sitter fast här i tavlan, utan det är sitt egna objekt. Jag har en föresikt. Och jag har innan språket ett föregrepp. Det vill säga ett icke-språkligt begrepp om att detta är just en penna. Redan innan jag säger det, så kan jag, när jag så att säga orienterar mig i rummet, nu ska jag säga så att jag inte säger det med ord, det här är lite knepigt, men jag kan så att säga veta, om vi säger så, veta utan språket att det finns stolar och bord och tavlor och pennor här inne, eller hur? Jag kan ha ett föregrepp om, som så att säga inte är ett begrepp, som är ett begrepp är när jag skriver stol. Det här ordet står för det här objektet. Men jag behöver inte göra det här
Jag behöver inte gå hit och skriva stol för att veta att det finns stolar här inne, eller hur? Det är bara någonting som jag upptäcker. Och de här då, förehav, föresikt och föregrepp, de är en del av min förförståelse. Så att säga, min icke-språkliga förförståelse. Och om jag skulle träffa Shakespeare, transportera mig tillbaka till 1600-talet och ge den här i hans hand, så skulle liksom den inte ha samma så som att skriva på en bizarr aluminium, jag vet inte vad det är gjord av ens, form av material som inte fanns på 1600-talet. Att man kunde sudda den med en sån här sudd skulle liksom inte finnas i den här pennan för Shakespeare. Det här skulle vara ett bizarrt objekt, men Shakespeare skulle kanske förstå att okej, vi gör lite så här. Varför tar vi Shakespeare som förslag? Vi kan ta Kafka eller också. Det fanns väl inte whiteboard på Kafkas sid heller. Men det fanns pennor. Vänta nu. Eller skriver man gåsfjädrar då? Eller... okej. Jag har bristande om skrivdomens historia. Men skulle nog kunna ändå klura ut att... Ja, men just det. Det här kan vi ju skriva med. I pergament är också fel, men... Kanske till och med liksom en egyptier skulle förstå att det här ska vi använda med papyrusrullen. Men det här skulle ju falla bort då, för att liksom, det skulle nog inte en egyptier förstå att den här ingick i den här. Medan när jag träffar er ute på gatan, och sen så, ja, det här blir en liten skum situation, men låt säga att jag kommer fram till er och sen så gör jag så tar ni den. Och så vet ni att okej, här är jag mitt på gatan, det finns ingen whiteboard. Så varför ger han mig en whiteboardpenna i handen? Det är ju konstigt av en massa andra anledningar givetvis att jag skulle gå fram till så här på stan om jag stöter på er. Men ni skulle då förstå att någonting är liksom out of place här. Du ska nog ta tillbaka den och lämna tillbaka den i klassrummet där den hör hemma. Dessutom sitter de ju i de här som är magnetiska. Det är lite häftigt. Så min förförståelse är mer än Diltaj och Schleiermacher och de gamla här, men efter, de är inte så himla gamla, vi är 1700-1800-tal, när de tänkte sig att vi bara kunde titta på en text. Hur? Förra gången så pratade vi om Latour och hur fäster sig språket på världen, eller hur? Och här är vi inne på en liknande manöver som Heidegger är inne på. För att det här handlar ju också om att någonstans, när vi sen ska uttrycka detta, vi har utläggningen, den icke-språkliga, direkta erfarenheten. Men vi kan ju givetvis kommunicera detta. Och kommunicera är ett lite trendigt ord Heidegger använder, meddela. Så vad vi kan göra då är ju att formera en utsaga. Och hur gör vi då detta? Och nu så glömde jag att ta med mig Wittgenstein, för att det här är väldigt Wittgensteinskt, fast före Wittgenstein. Så när vi då finns det två sätt att göra utsagor på, kan man säga. Och det ena är som vi kan kalla för liksom den vardagliga språkliga användningen. Den som är så att säga intimt förknippat med den här nivån. Och här kommer Heidegger med sitt exempel. Den här hammaren är för tung. Så om ni går tillbaka och läser den här. Det här är paragraf 32 i vårat. Det här är dollartecken. Hur är det med ett paragraftecken? Okej, jag är barn av min tid och jag tänker i dollar istället för paragrafer. Dollar 32 betyder paragraf 32. Så kommer den här utläggningen. Och då... Så finns det en nivå här. Och ni minns, Wittgenstein. Wittgenstein säger att ord får sina betydelser genom språkspelet och dess användning. Orden får det genom sin användning. Och det här är ungefär samma sak som Heidegger säger på den här nivån. Att när vi då hammaren är för tung. Så det är ju begripligt om jag skulle stå här och snickra. Och så finns det en hammare här. Och så
lyfter jag på den och så säger hans exempel är tung. Eller jag kan säga, för tung. Jag behöver inte uttrycka, hammaren är för tung. Jag behöver liksom inte explicera, utan det finns införstått i en slags användning av språket. Om jag säger liksom, nu har vi ingen hammare här och vi har inget donsammanhang som gör, vi har bara pennor liksom, för att det här är också humanioras gissel. Men om jag säger så här, slut, då förstår ni vad jag menar, eller hur? Av sammanhanget så innebär det att det antagligen är för lite bläck i den här pennan och att vi ska slänga den. Och att det är också lite irriterande. Så jag säger liksom slut, men så tar jag den här pennan så här. Full. Och då betyder det att den funkar, eller hur? Så det finns en nivå här där den vardagliga språkanvändningen står i direkt relation med förehav, föresikt och föregrepp. För det här relaterar väldigt noga, eller på ett direkt sätt, till detta. Om jag säger slut så förstår ni liksom kontexten av detta, sammanhanget. Är att den här kommer inte att rita tydligt på den här tavlan. Det betyder inte slut i någon annan mening. Liksom slut i tidslig mening till exempel. Föreläsningen är slut. Om jag vid snart kommer jag i Europa rast. Och då förstår ni vad jag menar. Då menar jag någonting. Ja just det, nu har tiden löpt ut och det är dags för oss att gå dit. Jag säger rast. Det ska jag inte göra än. Rast låter ju för övrigt så här gymnasialt, men det sägs ju att högre utbildning gymnasifieras, så att det kanske här, eftersom man säger skolan om när man går till universitetet och sådana grejer, så det kan vara en språklig förändring som jag inte rast. Så det finns en nivå här, det vardagliga nivån, men sen så finns det då den andra nivån, och det är det här som Heidegger är arg på. Heidegger är arg på all filosofi sen Platon och Aristoteles och tänker sig att det som den västerländska filosofin har gjort är att den har korrumperat det här. När jag säger liksom, när jag använder språket vardagligt, när vi använder den som en bonde i södra Tyskland eller som en, vad det nu kan vara, nu ska vi romantisera något mer förutom bönder. När de här som bygger, renoverar huset här borta säger hammare, så står vi i en direkt relation här med den existentiella hermeneutiska nivån av mening. Men vad den västerländska filosofin har gjort, som har dragit oss delvis i fördärvet, är att den har tänkt sig att vi står, att vi har ordet. Vi har premierat ordet. Das Wort. Och gjort ordet till ett objekt som har samma ontologiska kraft som den här pennan som jag håller i handen och greppar det. Och istället då så kan vi deklarera på en språklig nivå. Hammaren är för tung. Vi uttrycker detta i hammaren är för tung. Fyra ord. Pennan är slut. Pennan är slut. Och då har vi frikopplat den från den här nivån och gör anspråk på att det här kan så att säga transporteras. Det som Latour kallar för immutable mobiles, eller vi kan få saker och ting att färdas och bli universellt giltiga. Men Heidegger säger då att nej, vad som händer här, Latour skulle ju då säga, det här är ju det är så här vetenskapligt till. Vi fäster orden på något sätt vid den här icke-språkliga världen och gör dem möjliga att transportera. Förvisso genom att förvisso reducera detta verkligheten när vi uttrycker den språkligt. Eller matematiskt, eller geometriskt, eller hur vi nu än vill beskriva verkligheten. Förvisso då så reducerar vi den. Det blir mindre information. Men för Latour så är det här någonting som också ger upphov till
nya nivåer där kunskap kan färdas och bli giltig och användas och så vidare. Men för Heidegger så är det en annan sak som görs, som skymmer sikten istället. Det här är någonting som beslöjar världen. Den fråntar, när vi uttrycker saker och ting språkligt, så fråntar vi världen den så att säga autentiska nivå som detta ändå innebär. Så när jag håller pennan i handen och sedan så går jag upp till min kollega Niklas och säger jag höll pennan i handen. Då kan Niklas givetvis förstå vad jag menar. Jaha, du var där nere och höll en penna i handen. Vad skulle du annars ha gjort med pennan? Ungefär så där. Där, det som händer här är att det liksom verkliga händelsen blir beslöjad när jag återger detta. Och här då startar liksom det vetenskapliga tänkandet. Och vetenskapliga tänkandet är så att säga då någonting som inte upptäcker världen, som inte kastar ljus på världen, utan snarare någonting då som beslöjar världen. Tiden är slut. Så nu så ska jag säga rast. Och så tar vi en liten rast. Vad ni kan fundera på rasten är att det finns mer att säga. Men å andra sidan så vill ni diskutera de här sakerna också. Så ni får så här. Jag kan fortsätta lite till sen efter rasten om ni vill. Och prata om var Schleiermacher slutar. Det här anledningen, det är jag som har misslyckats med att komprimera detta till att jag pratar för sakta eller någonting. Så att om ni vill så kan jag fortsätta prata lite mer om slutet på Gadamers texten efter rasten. Och sen så har vi diskussion. Men nu tar vi en liten bensträckare här på, låt säga till kvart över. Min klocka är 11.02. Och när jag säger min klocka är 11.02 så observerar du att jag uttrycker mig språkligt här. Innan jag sa det så tittade jag bara på min klocka och visste någonting. Sen sa jag det till er. Men 11.15, vi projicerar in i framtiden, så återsamlas vi här. Okej, okay, så om vi återvänder till Gadamers text och återigen varför den här har blivit så fått ett sånt genomslag inom humanvetenskaperna. Så är det då för att Gadamer också lägger till då en slags tidsdimension i detta. Så när vi, och här använder han liksom filologen som en figur, jag vet inte riktigt vad en filolog är, men någon som tolkar texter som är skrivna kanske för länge sedan, så präglas då en text som vi hittar, handlar om saker. Och sättet som de här sakerna som texten handlar om är någonting som så att säga bestäms utav sin tids föromdömen, sin tids förehav, föresikt och föregrepp om någonting. Och Schleiermacher och Dilthey och de gamla hermeneutikerna tänkte sig att man kunde försätta sig i detta och beskriva hur sakerna, så att säga, hur sakerna som texterna handlar om, så att säga, var i någon mening. Men då menar Gadamer i linje med Heidegger, och här citerar det enda direkta citatet ur Varat och tiden som jag hittade via den här fotnoten som är sidan 153. Då menar Heidegger att problemet som uppstår och Gadamer är att vår förståelse av sakerna präglas utav, och här är, vet jag inte hur man ska översätta detta, folksbegreppen eller folksbegriffe. Det vill säga, det finns en vardaglig förståelse om saker och ting. Om pennor eller fjäderpennor eller vad det nu kan vara. Det som texterna handlar om. Som tillhör en kultur eller ett folk. Det här låter ju så 30-20-tal.
Men ett folksbegrepp, det finns ett folkligt omdöme om någonting. Det som liksom, ja men, det folkliga omdömet. Folk tittar på Melodifestivalen, folk åker spårvagn, folk har picknick i parken eller någonting sånt där. Och förhåller sig till saker på ett genomsnittligt och folkligt sätt. De här folksbegreppen, eller vad vi ska kalla det, folksförståelserna, är någonting som vi har inom oss. Och då skulle man kunna tänka sig att, då har jag de kompetenser, kulturella tolkningskompetenserna som behövs. Men samtidigt då, eftersom folksbegreppen om någonting, sättet som vi tänker, talar, olika sätt att förhålla sig till saker och ting, när jag tar en pennan och så vidare, som gör det som de flesta andra människor gör det och så vidare. Det tillhör ju inte mig själv. Det är oegentligt. Det är någonting som kommer utanför mig. Det kan inte vara autentiskt i förhållande till min egen subjektivitet. Det är, jag håller pennan så som alla andra håller pennan. Jag tittar på Melodifestivalen som alla andra gör. Och jag har picknick i parken på ungefär samma sätt som alla andra gör. Med viss variation givetvis. För att jag kanske tycker bättre om prickig korv än avokadoröra eller vad man nu kan göra och så vidare när man har picknick. Så att säga, men mina tankar, mitt sätt att bete mig och så vidare kommer från någon annanstans. Jag är en produkt av ett samhälle, en kultur och så vidare. Den är inte min egen. Jag gör som alla andra för att det är så som livet kommer att få oss att fungera. När vi då, och detta tillhör våra fördomar. Vi har fördomar. Och fördomar är det ju något som låter dåligt. Typ så här, jag tycker inte om människor med den här hudfärgen. Och folk från Norge, de är opolitliga eller någonting. Det skulle kunna vara sådana. Det är så vi använder ordet fördomar idag. Men fördomar för Gadamer Heidegger är så att säga alla typer av avgöranden och tänkande och slutsatser som vi drar om verkligheten för att göra den begripbar. Vi har föromdömen eller fördomar. Vilket gör att när vi läser en text, om vi nu blir filologer här och läser en text som är skriven i en annan historisk tidpunkt, så tar vi med oss våra fördomar in. Anticipationen utav mening präglas utav våra fördomar. Så vi förväntar oss någonting. Här kan vi då tillhöra en specifik tradition. Så vi kan tolka i nattvarden så blir brödet köttet och vinet är blodet hos Jesus. Det är en typ av tolkning vi kan göra inom ramen för en katolsk nattvardstradition. Medans en luthersk tolkar situationen på en annan sätt. Så att den hänger samman med den tradition som vi verkar inom. Traditionen är någonting då som förvaltas av folksbegreppen och så vidare. Men om vi tar med oss den här föromdömena och inte är beredda att ändra på dem. Då kommer vi göra en tolkning som utgår från där vi är idag. Och så sitter vi på en text som är 2000 år gammal. Och då så är vi, så att säga, om vi vägrar ändra på våra fördomar så är vi fast. Så ger det här ingen ny kunskap. Och det ger framförallt ingen ny kunskap om sakerna själva. Vi missförstår dem helt enkelt. Baserat på att när Adam och Eva åt av äpplet i Edens lustgård. Så tänker vi på, så står det första Mosebok säger man. Och då så tänker vi på, vi har en fördom. Jag kan gå till Willys och köpa äpplen. Det finns gröna, röda äpplen, ekologiska äpplen och andra äpplen. Och jag har en förförståelse om detta. När jag läser det i Bibeln så tänker jag liksom inte riktigt att, nu läser inte jag Bibeln så ofta, men
När jag läser texten här så tänker jag mig väl att det där äpplet är nog inte villusäpplet, utan det är någonting annat där. Och sen så beroende på vilken tradition jag har så kan man då tänka sig att jag lägger in en massa meningar. Äpplet får symbolisera någonting, det är ett äpple men det har egentligen en annan betydelse och så vidare. Det beror ju på vilken religiös tradition som jag tillhör när jag så att säga läser den här texten. Så, men... Då tänker sig, och det här är någonting som är lite spännande som man kan förhålla sig lite kritiskt till. Det låter kanske lite utopiskt. Genom att göra en suspension av föromdömen, vi kommer till hur det hänger ihop med tiden, att så skapar det en viss öppenhet här. Så om vi är beredda att ändra våra fördomar, att så att säga sätta dem åt sidan, jag läser i Bibeln, Adam och Eva, ett äpple och någonting hände, synd och allt möjligt hände då när de gjorde detta och åt den förbjudna frukten. Om jag då, här för att jag ska kunna närma mig det så får jag tänka så här, okej, okay, så det är inte äpplet på Willys som jag går och handlar en gång i veckan. Utan jag måste ta in att det finns olika traditioner att tolka detta. Ska vi tolka det bokstavligen? Ska vi tolka det som att det här hände för 6000 år sedan så fanns det två faktiska personer? Eller en annan tolkningstradition skulle vara att det här är en berättelse för att lära oss någonting om moral och sådär. Kanske ha en annan innebörd och så vidare. Men om jag är beredd att suspendera min tradition här så kan vi sakta men säkert närma oss detta med lite mindre fördomar. Vi kan sätta dem inom parentes, suspension av våra fördomar, föromdömen. Och då når vi framåt. Och det är det här som vi bedriver vetenskap då. Vi når fram sakta men säkert. Inte nå fram, för vi kan aldrig nå fram helt och hållet. Men vi kan närma oss sakerna själva. Och det görs då möjligt på ett sätt som är lite kontraintuitivt. För då tänker vi så här. Att ju mer tid som förflyter mellan oss och texten som vi ska försöka tolka här borta, desto sämre är chanserna att kunna så att säga komma till de här sakerna själva. Ju äldre en text är, desto svårare är det för mig att nå fram till detta. Jag läser, har lärt mig hieroglyfer och nu läser jag om Ra, Osiris och vad de alla heter, hela Pantheonet. Och det här ligger så långt ifrån mig att det blir svårt att förstå det. Men då menar Gadamer, tvärtom, tidsavståndet är inte någonting som står i vägen för oss, utan det är någonting som möjliggör. Och det här kallar han då för, det här säger ju en massa humanister hela tiden, verkningshistoria. Och vad menas då med det? Jo, att när vi har den här texten här borta, så sen förflyter en massa tid här. Vi har Shakespeare eller Gamla testamentet eller vad vi nu kallade, eller vilken text vi nu läser. Och sedan så har ett sånt här verk traderats genom traditioner. Det har tolkats många andra gånger tidigare. Det som kristna kallar för Gamla testamentet har ju lästs och lästs om och tolkats på nytt och tolkats på en tredje sätt. Och det finns, sen så kommer vi ända fram till en fundamentalistisk frikyrka i Mellanamerika som säger, vänta, nu har vi kommit på ett nytt sätt att tolka detta. Det som är treenigheten finns redan i första Mosebok. Okej, då tar vi en liksom en evangelisk kristen tolkning här och skriver vi in den i Tora och vad heter den? Bereshit, va? I början, i begynnelsen. Och här skriver vi in Jesus och den helige ande i den här texten. Då gör vi en ny omtolkning. Och det här har skett hela tiden här genom historien. Framförallt religiösa texter är ju så tolkade att det är svårt att veta någonting längre. Och då så får vi då genom verkningshistorien så får vi tillgång till alla dessa tidigare tolkningar som gör att vi kan så att säga kartlägga våra fördomar i någon mening. Vi kan se, okej, de tolkade på det sättet, de tolkade på det sättet. Och de här, under 1800-talet så tolkade man inom den här rörelsen, den här texten på det här sättet och så vidare. Så vi kan så att säga samla på oss en massa för att det här verket har en lång verkningshistoria. Och
det gör det möjligt för oss att öka våran grad av öppenhet här. Och sakta men säkert suspendera våra föromdömen. Låter det begripligt att historien, ju mer så att säga någonting har tolkats, ju mer någonting ger en större öppenhet idag, så kan vi göra en normkritisk tolkning utav första Mosebok. Men den normkritiska till tolkningen utav första Mosebok var inte möjlig att göra innan normkritiken var uppfunnen som en tolkningstradition. Eller vi kan idag jämföra judisk, kristna och muslimska, islamiska tolkningar av episoden i paradiset och så vidare. Vi har tillgång till mera information, vilket ger oss en större bredd och en större öppenhet att tolka det här verket. Jämfört med det verkets egen samtid. Så när detta nedtecknades. Jag vet inte riktigt. Det här måste ju vara första andra templet och så vidare. Och detta nedtecknades som tidigare varit en muntlig tradition och så vidare. Och när det fixerades där för första gången. Så innehöll det här färre möjligheter för tolkning. Första Mosebok. Medan idag så innehåller det en större bredd av tolkning. Och det ska vi använda till våran fördel. Så Gadamer avslutar här liksom en liten positiv ton. Någonting som jag tänker att man kan gilla, för att om man nu är intresserad av en text så kan man ta del av alla tolkningar. Man kan bli bildad. Man kan få en bred förförståelse och man kan göra förhoppningsvis en ny tolkning här som kanske tillför någonting där man kombinerar på ett nytt sätt och så vidare. Vilket gör det möjligt för humanvetenskapen att i någon mening ackumulera mera kunskap. Okej, jag stannar där och stänger av den här.